tänker jag dra igång med att börja med att presentera vår nästa talare. Och det är Mattias Sjölander som är doktorand i miljöarkeologi med fokus mot miljörekonstruktioner och bosättningsmönster. Och du är också projektassistent inom SID-projektet med ansvar för import och kvalitetssäkring av data. Så nu vill vi höra mer om vad är SID för någonting. Ja, tackar för det. Så ja, Mattias heter jag och som ni fick höra så jobbar jag främst med dataimport i SID. Men jag har jobbat sedan 2018 tidigare till, jag tror det var, när jag började inom SID. Och SID är strategiska miljöarkeologiska databasen. Och ska vi se om den vill byta. Miljöarkeologi här är som i dess vidaste mening. Så någonting som berör människa-miljörelation. Det är som intressant för SID att lagra och kunna använda för forskning. Så det är inte bara pollenstudier, markkemi och sånt som är intressant för SID att lagra och behandla, utan det är kan vara tunnslipsdata som vi har från keramiska forskningslabbet till exempel. Man måste ju ha fått tag på leran någonstans ifrån och sådär. Så SID som databas är som miljö i dess vidaste bemärkning. Så det finns väldigt många olika typer av data som vi lagrar i den här databasen. Och SID är som, det är en nationell infrastruktur i Sverige för den här typen av data, men SID är som inte isolerat heller. Det är sin egen databas med sitt eget data, men precis som Marcus och som det har diskuterats här idag så är det ju länkad data också. Så vi har våra, de som olika labben som tillför data till databasen, men sen så länkar vi det här genom API och olika sätt in till andra databaser, andra infrastrukturer och delar med oss av den datan till dem. Så till exempel som Neotoma som paleoekologisk databas, Swedish Biodiversity med till exempel fossila fynd av insekter. Och det kan göras på lite olika sätt också. Det är inte nödvändigtvis den råa datan, alltså som antalet av en viss insektsart som du då nödvändigtvis delar med dig av, utan vi kan dela med det här på olika sätt just genom att använda de här API:n och så. Vi kan dela med oss en tolkad version av datat, så till exempel som till DataArk delar med oss av, istället för antalet insekter så delar vi med oss antalet insekter, men vi ramar in det under den typ av miljö som insekterna är indikerande för. Så istället för att du ser en viss insektsart så ser du så här många insekter som indikerar att det här är dött trä eller det här är jordbrukslandskap. Så det finns många sätt man kan dela med sig av den här datan på. Så det beror lite på vad har de här olika infrastrukturerna för behov och så. Så SID det som en del i ett som mycket större spel av hur data flyttar sig fram och tillbaka mellan olika parter. Men om vi tittar på som SID i sig och vad SID gör, om man tänker till exempel som Ariadne Plus, som det är mer av ett data discovery-verktyg, så att hitta data och just möta med länkar med de här olika metadaterna, om man använder dem som knutpunkter. SID är lite mer av ett forskningsverktyg, så själva SID i sig är fokuserat på att det ska vara en integrerad del av hur man jobbar som forskare. Men det är inte bara till forskare utan till vem som helst som känner att de kan ha användning av det här. Så det här blir lite av ett exempel av vad kan man göra med när saker och ting är på plats. SID är ju en relationell databas i bakgrunden, men det man som användare utnyttjar är ju det här interfacet. Det finns väldigt många sätt man kan göra det här på, men för SIDs del så handlar det här om att du ska kunna få ut en datamängd som du sen då känner att du kan, det här datamängden
passar den frågan jag har ställt. Och det är ju som att du skulle göra en SQL, men istället så gör vi det med vår interface. Och i Seeds fall så använder vi som ett filtersystem. Du har boxar som sen filtrerar boxar under till att visa någonting du vill visa på. Men i och med att Seeds har så pass mycket olika typer av data, vi har isotopdata, vi har insiktsdata, vi har dendrokronologisk data. Så det finns en mängd olika filter, så om du skulle gå in i det här i en form utav som generellt där du ser alla de här olika filtren och kunna så förstå vad ska jag använda för att så komma fram till min datamängd som jag är intresserad av. Så är olika, det här är ju de olika dataleverantörerna, så de är en form utav som virtuella databaser i SID. Och de kan då bli en bas för olika portaler in till det här interfacet då. Så vi kan designa en portal som behandlar till exempel paleoentomologi, och då får du de verktyg som du är intresserad av som entomolog att använda. Och vi kan även designa olika så här grafiska sammanfattningar på datat som är användbara för dig. Men det här, det är ju någonting som man då måste fråga användaren, att hur är du intresserad av att se ditt data? Hur är du intresserad av att jobba med ditt data? Vad behöver du för att kunna komma arbeta med det här? Men det är väldigt, till skillnad från att som sätta upp en databas, så är det som den relativt enkla biten som man kan göra. Så Johan von Boer arbetar vid Humlab med arbete med att sammanställa olika grafiska sätt att kunna visa upp sammanfattat datat för att göra det lättare för användaren att som kunna komma fram till någonting som de känner att det här vill jag arbeta vidare med lokalt. Så ett litet exempel på hur man då kan arbeta med det här, det är ett exempel som Phil Backlund har använt väldigt mycket. Men det är väldigt ganska talande, och säg att du är intresserad av att få en överblick av som jordbrukets som spridning. Och du vet att med det att den här arten av insekt, Citophilus granarius som kornviven, den är ju en form av som ohyra som kommer med jordbruket och att vi börjar lagra mat och så här. Så den blir som en indikativ för jordbruket i sig på så sätt. En så kallad stored grain pest. Så genom att vi som väljer den här arten i databasen så filtrerar vi ju ut alla de platser där den arten har hittats. Och Papcaster till exempel, den har ett fynd utav den här insekten. Och i sig så säger inte det så mycket, men sätter vi då det i relation till den här aggregerade mängden data vi ser nu och börjar titta lite på vad har de här för dateringar, då kan vi se att vi har äldsta dateringen här nere, Atlitjan. Och sen så blir det som gradvis yngre dateringar uppåt här. Så du får som en överblick av hur jordbruket sprids över som Europa. Så det är som ett sätt man kan då gå fram i det här, och det har man gjort också. Eva Panagiotakopoulou och Paul Backlund, de gjorde precis den här studien med Bugs-databasen som nu är en del av SID. Och där de tittade på det här spridningen utav den här arten och många andra arter. Ett annat sätt du kan anpassa dig i det här är att du väljer ut Bugs-databasen som är inne i vår paleontologi-portal här i SID. Och så väljer vi då stored grain pest som en ekokod, så tolkningen för den miljö som de här insekterna trivs i. Och då får vi alla arter som indikativa för den miljön. Och då får vi en liten större mängd datapunkter att arbeta med. Och det här skulle då kunna vara en väldigt bra som start för att sen då ta hem det datat, jobba med det lokalt och publicera en artikel eller vad det är nu man vill göra med. Så det är lite så SID är tänkt att användas, att det ska vara som ett förstadie till att som kunna sortera ut en datamängd som du är väldigt intresserad av att jobba med för just dina syften. Sen har vi då en mängd olika. Varje sajt får som en landing page, och i landing page, en sajt kan ju innehålla en mängd olika analystyper, och det som är på väg är att vi ska sätta beständiga identifierare för varje sajt.
och även beständiga identifierare för varje dataset. Så att när man sedan publicerar det här så kan man alltid hitta till sajten i sig med de resultaten som du använder. Men jag tänkte nog inte hålla på mer än så, utan bara använda det här som ett litet exempel på hur man kan arbeta med det här när man har som data på plats i en, så här, i en databas. Så jag tror jag kanske ska tacka för mig där. Det är nog den tiden jag hade. Jättebra. Tack så hemskt mycket, Mattias.